Hej allihopa, Chris här och idag vi vill vår hänsvisning Washington Capitals mot Philadelphia Flyers. Låt oss börja. Lärde ledare för Washington Capitals, allt Nicholas Backstrom, behinder Nick. 26 punkt, 10 mål och 16 assists, och för Philadelphia Flyers allt James Van Riemsdyk, 26 punkt, 10 mål och 16 assists också. Det var en snabb bild. Så ja. Washington är andra plats med 30 punkt. Philadelphia är fjärde plats med 27 punkt. Lagrekord. Washington på säsongen är 13-6-4. Hemma 7-3-2. Borta är 6-3-2. Shootout är 2-2 och senaste till de är 7-2-1. Philadelphia. På säsongen 12-6-3. Hemma 6-2-2. Borta 6-4-1. Shootout 0-2. Och senaste till matcherna 5-4-1. Min trickon är 3-1 Washington. Alex Ovechkin med en hattrick, 3 mål för Ovechkin, och för Philadelphia Claude Giroux. Så, där är allt. Tack så mycket. Ready to today. Klick, klick. Prenumerera, kommentera nedanför, tim prekon, och vi ses imorgon. Hej då!